Hej, jag heter Lars. Idag håller jag på och plockar ordning på inredningen i den här gamla roven. Och jag stöter på patrull för att gängen är faktiskt skadade här. Jag ska sätta fast handtaget. Så jag försökte skruva och skruva och det gick inte så bra. Så att den är ju helt stukad, skruven nu. Så det är ingen idé att fortsätta med det. Men då kom jag på att här är ju faktiskt en väldigt bra sak. Och det är våran gängsats i UNC och UNF. Och på den här bilen då så är väldigt mycket UNF och just det jag behöver få ordning på nu, det är kvartum UNF. Så att då är man ju glad att man har ett fint sortiment. Så nu ska jag ta och fixa till gängorna där så att jag kan sätta i en ny skruv. Och som tur är så har jag ju det också. Inte i sortimentet men i mina skrotlådor. Smörjer vi lite grann. Och sen så stoppar jag i tappen här. Hörde man ju riktigt att det var något som satt i vägen. Så, nu går det riktigt lätt och fint. Vi ska se om vi kan få ut den här. Ja, det blev lite rester där. Ska vi ta och prova med en ny skruv. Vi tar och smörjer den. Det går alldeles utmärkt. Nu får jag i den med fingrarna. Då ska vi kunna få dit handtaget så att det här blir bra. Så, det är alldeles ypperligt att ha fina verktyg. Favorit i verkstaden. Finns även i millimeter. Tack för att ni har kollat.